det är gott att vara tillbaka i Uppsala. Så underbart att det började snöa precis när vi kom till flygplatsen. Precis som några har bett. Ja, så. Hörs den? Vad ser du mikrofonen? Du måste höja lite, för du brukar vara mycket närmare den, så höj lite grann mer. Så. Vem? Jag? Ja, nu hörs det jag lite. Höj! Alltså Fredrik. Precis. Jesushistorier. Vi har fått se spännande saker. Och det här som Lotta berättade var ju tre av historierna då. Men vi var också förra söndagen och gästade en spansktalande församling. Förresten, det var praktikanten. Hur var det? Nej, jag var på missionsresa. Ja, någon slags resa när jag var 18. I Fungerola. Och där bad de mig att predika. Och det var spännande att vara gästa på svenska pastorer. Flyttade till spanska. Väldigt, väldigt fin församling. Och men vad som hände också under gudstjänsten, och det var ett hoppets tecken. Det var att två personer lämnade sitt liv till Jesus den söndagen. Och det var jättespännande att få med om det. Och få det berättat. Och hur var det då? Var det första gången som du var i kyrkan? Ja, hon som muslim var väl där för andra gången, tror jag. Ja, just det. Muslimsk kvinna som var där för andra gången. Så vi kom möta Jesus. Och det är ju fantastiskt. Jag kanske kommer att berätta mer. Jag har tänkt så här då. Att jag ska tala över hoppet. Hoppet ska jag tala över. Vi beskäls, heter det så. Vi blir bestulna ibland på hoppet. Och Paulus talar en del om det här. Ska vi läsa Romarbrevet? Romarbrevet 5. Har ni med Nya Testamentet så kan ni ju titta och läsa tillsammans med den som sitter i sidan om kanske. Så här i alla fall skriver Paulus. Då vi nu har gjorts rättfärdiga genom tro, har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Han har gett oss tillträde till den nåd som vi nu lever i, och vi är stolta över hoppet att få del av Guds härlighet. Mer än så, vi är stolta över våra lidanden, eftersom vi vet att lidandet skapar uthållighet. Uthålligheten fasthet, fastheten hopp. Och hoppet sviker oss inte, till Guds kärlek har ingjutits i våra hjärtan genom att han har gett oss den heliga ande. Medan vi ännu var svaga så dog Kristus för alla gudlösa när tiden var inne. Knappast vill någon dö för en rättfärdig, kanske går någon i döden för en som är god. Men Gud, han bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Då vi nu har gjorts rättfärdiga genom hans blod ska vi av honom så mycket säkrare bli räddade från vreden. Till om vi var Guds fiender och blev försonade med honom genom hans sons död, då skall vi när vi nu är försonade så mycket säkrare bli räddade genom hans sons liv. Ja, inte bara det. Vi har vår stolthet i Gud tack vare vår Herre Jesus Kristus, genom vilken vi nu har vunnit försoningen. Ja, Paulus talar ju om förstås väldigt mycket mer än hoppet. Men en viktig bit av det han säger i de här verserna handlar om hoppet. Och vi låter jag komma under de här veckorna i Spanien läsa ganska mycket Bibeln. Och vi läste en översättning som heter The Message. Jag vet inte om ni har sprungit på den någonstans. Jean Peterson, amerikansk pastor och förkunnare som har gjort en översättning som är väldigt, väldigt bra. Han skriver då om ett bibelställe som vi fastnade i och som följde oss sen under de här 10 veckorna. Och det är Romarbrevet 8 som du fortsätter. Vi kan ju, ja förresten, vi kan gå dit direkt så knyter vi ihop de här bibeltexterna. Han översätter nämligen det lite annorlunda än vad det står i, åtminstone i min svenska översättning. Det är Romarbrevet 8 och vers 14 så står det så här: alla som leds av ande från Gud, alltså alla som leds av Guds ande, de är Guds söner och döttrar förstås.
Ni har inte fått en ande som gör er till slavar så att ni måste leva i fruktan igen. Ni har fått en ande som ger er söners rätt så att vi kan ropa Abba, Fader. Anden själv vittnar tillsammans med vår ande om att vi är Guds barn. Har vi barn så är vi arvingar. Så fortsätter Paulus att berätta om det. Jindo Petersen, han översätter de här orden i vers 15 så här. Istället för Abba, Fader, så säger han: What's next, pappa? Så det är ju ett levande engelskspråk. Alltså, vad kommer här efter, pappa? Istället för Abba, Fader, så lägger han betoningen på hoppet i verserna. Alltså, Gud är vår far. Och han säger att den som är kristen är född på nytt, har fått söners och döttrars rätt, har fått barnaskapets rätt. Och kan komma till Gud och inte behöva vara rädd för honom. Som Paulus skriver i Romarbrevet 5. Vreden är borttagen genom vad Jesus har gjort. Och vi kan komma till Gud som till en far. Och det är stort förstås. Det är det som är att vara kristen. Att vara frälst helt enkelt. Men Evgen Petersen, han fångar en dimension i det här som kanske ibland kan försvinna. Och det är att när man är kristen så finns en förväntan också. Vad ligger framåt, Gud? Vad ligger i hoppet? Vad är det som kommer imorgon? Och det är klart, de som översätter här, de översätter ju förstås som det står i grekiska då, vad Paulus menar. Men kanske är det så att Evgen Petersen också fångar upp vad Paulus i tanken hade med, som ligger under texten. Alltså, den som upptäcker att Gud är våran far har också en mening framöver. Det finns också en uppgift, det finns ett hopp vi kallar det. Och jag tror att det är viktigt att fundera över det. Hur ser vårat hopp ut? Ja, när man läser artiklar om nutiden så upptäcker man ju då att folk är lite oroliga. Vad händer med Grekland? Vad händer med Spanien? Och när man är där så blir det ju uppenbart att här är det stor kris. Och det beror bland annat på att just det här området där vi var, där har man byggt mer bostäder de sista 10 åren än resten av Europa tillsammans. Så när det inte går bra, då syns det. Och det syns verkligen här. Alltså här står tomma skal på hus. Alltså 20-30 lägenheter som bara är byggda med ett tak och så är det 6 våningar och så är det genomblåst, ser det ut som. Det kommer aldrig längre. Utan pengarna tar slut och så slutar man bygga. Och här säljs det väldigt mycket fastigheter och sen tittar man på nyheterna så upptäcker man då att 25% av Spaniens arbetande befolkning är arbetslösa. Så de har inte så kul. Italien har inte så kul. Irland har inte så roligt. Får inte prata om Portugal och Grekland som har det riktigt dåligt. Och det är klart att det där oroar oss förstås. Vi funderar över hur kommer det att se ut. Har man sedan historia från Baltikum så vet man en del om vad som händer när ekonomin pang tvärbromsar och vad som händer. Så Europa står inför den här typen av frågor. Lidandet pratade Paulus om. Det kanske ser ut på det sättet, men det är uppenbart också att hur ser det ut framöver? Hur skaffar man sig jobb? Och det var någon som kommenterade och sa att har du tänkt på en sak? Det demonstreras på gatorna i Aten, det demonstreras i Rom. Men har du sett någonting här i Spanien om demonstrationer? För nej, det har jag inte. Sen i och för sig så förstår jag inte spanska jättebra. Det har inte skett ett sånt där pingstunder så att jag förstår spanska och kan prata det. Utan vi har verkligen inte förstått utan försökt att ta oss fram. Ja. Och vi lärde oss ju i somras ett väldigt bra ord på Kingdom Camp som vi också ska ha i sommar. Då. Det var hola. Hola. Men det kommer liksom, man börjar där och sen kommer man inte så mycket längre. Så jag tror att nej, jag har inte sett så mycket på tv när det heller. Så var någon som sa det att ja, man kan ju gissa att det kan bero på att väldigt många spanjorer då hanterar sitt liv genom att man jobbar svart. Alltså man får inkomst på något sätt vid sidan om Skatteverket. Att det kanske är på det sättet det går till. Och så finns en annan förklaring till det. Och som också är lite hoppingivande. Och det är att kanske är det så här att familjebanden är så mycket starkare i ett samhälle som det spanska. Jämfört med hur vi skulle tänka i Norden. Och det kan man ju fundera på. Vad betyder det? Det betyder att man
kanske då lever mer nära och man hjälps åt i familjen när sådana här situationer uppstår. Så finns familjen där som bärar av det hela. Men det är klart, de lever med en hotbild. Och det gör ju vi också förresten, den här hotbilden. Vad händer med Europa? Bra fråga. Men det vet vi inte. Vi vet bara att Gud är i framtiden. Men Paulus pratar om mer saker som händer med människor. Och jag ber er titta på det, för jag tror att det är just det där som hotar vårat hopp. Romarbrevet 5. Ett levande hopp, det kan ju bara människor som tror på Gud egentligen ha. Ett levande hopp. Jag vet inte om du varit med innan vi läser texten och tittar på vad den säger då i Romarbrevet. Var med på borgerliga begravningar? Kanske har varit allihopa. Mm. Eftersom jag är pastor då, så har jag ju haft massa begravningar. Deltagit i massa begravningar, men varit på väldigt få borgerliga. Men man slås ju av när man är med på en borgerlig begravning att hur ser hoppet ut? I den kristna tron så är det självklarhet hoppet om de dödas uppståndelse. Att Jesus ska uppväcka oss igen. Vi kommer att överleva döden genom att gå igenom på samma väg som honom till död och till uppståndelse. Hur ser hoppet ut? Och någon begravning som vi var med på i familjen som var borgerlig, så hade begravningsförrättaren då avslutade hela med att säga hej då i kistan. Ja, precis. Så tänker man, vad är det, så hopplöshet ser ut? Nu är det färdigt. Du ligger här och där är din kropp. Och så tar vi avsked där. En kristen människa har ju ett helt annat hopp. Oavsett hur livet har varit sett ut så har Gud lovat att han kommer att låta en basun, en ärkeängel, kommer att stöta den, säger Paulus i första Thessalonikerbrevet. Och när han gör det så kommer Jesus att träda fram och då kommer alla döda att uppstå. Det är kristna hoppet. Vi ska uppstå, vi ska se Jesus ansikte mot ansikte. Och hopplösheten är då att det är över. Hoppet säger vi ska uppstå, vi ska se Gud igen. Vi ska möta honom ansikte mot ansikte. Vi ska se honom. Därför är hopp så viktigt. Det var kristna som kan ha ett riktigt hopp. För Gud är i våran framtid oberoende av hur omständigheterna ser ut. Och han kommer att möta oss. Okej, så säger Paulus här då i Romarbrevet 5. Vi är stolta över hoppet att få dela Guds härlighet. Vers 2. Alltså vi vet vart vi kommer. Johannes skriver i ett av sina brev. Han säger så här, vi är nu Guds barn, vi som tror på Jesus. Vi är frälsta. Men vad vi ska bli, ja, det vet vi inte riktigt, säger han. Men ett vet vi. Och det är att när vi möter Jesus efter det sista ordet som då döden tror att det är. Så kommer ännu ett ord. Ett starkare ord. Och det är liv. Och det ordet handlar om att Jesus ska uppväcka oss. Och vi ska få se honom ansikte mot ansikte. Och då ska vi bli honom lika. För då ska vi se honom sådan han är. Det är då vi ska få se Guds härlighet. Om inte här så kommer vi få se den där definitivt resten av våra liv. Och det är inga dåliga liv. För de liven är i all evighet. Så vi har ett hopp om det. Vi har ett hopp om att härligheten ska träda till. Och vi som har varit med vid grav, eller inte vid grav, utan både vid grav kanske, men också framförallt när människor går över den här sista passagen. Så är det en sån väldig skillnad på om människor dör i hoppet om vem Jesus är. För det finns ett ljus som bryter igenom. Och ni har säkert hört berätta som hur människor talar om sina nära döden upplevelser, hur det kommer ljus, hur det öppnas porter, det kommer ljus. Mm. Och det är just den närvaron av Guds ande som jag tror det handlar om. Att Jesus möter det ögonblicket. Och det får ana det. Och det kan man se när man sitter vid en sån död. Det är ett hopp som där fullbordas. Och därför så bär en kristen ett hopp här i livet. Vi vet att vi har en uppgift här i livet. Att leva våra liv som Gud skapade och bära ut ordet om vem han är. Men också att
att vi är på väg till ett möte som slutgiltigt kommer att genombryta allting. Och Paulus beskriver då det här allting och hur det ser ut. Och för att mena med mig igen ska du se i vers 3 och framåt. Vi är stolta över våra lidanden därför, säger han. Vi vet att lidandet skapar uthållighet. Så för Paulus och den första kyrkan så var det självklart att det var inte enkelt att följa Jesus. Det kostade någonting, det kostade oerhört mycket. Men vi är stolta över det, säger Paulus. Vi lider därför att de här människorna förstår inte vem Jesus är. Att har man mött honom, då måste man följa honom och då ser livet efteråt annorlunda ut. Och det kommer att skapa en reaktion hos de människor man möter, absolut. Och där ingår då ibland lidande. Så är det bara. Lidande skapar uthållighet. Uthålligheten skapar fasthet. Och fastheten skapar hopp. Alltså ta fast vid den uppgiften, kallelse, det liv man har fått. Det skapar uthållighet. Och uthålligheten skapar fasthet. Och fastheten skapar hopp. Så den här vägen, lidandet, uthålligheten, fastheten, hoppet. Det är en väg som alla som följer Jesus måste vandra i på något sätt. Dag efter dag efter dag. Även om inte alla kanske möter våldsamt motstånd. Så när vi möter det så är det precis på de här punkterna som det kommer att föra oss till. Om vi tror att det finns i oss själva eller om vi tror att det finns i Jesus. Så det här tankar har jag då suttit och funderat över. Därför att vad är det för hopp vi går in i framtiden? Ja, en annan dimension, jag ska hoppa lite grann nu. En annan dimension då på det här är, som man driver på de här frågorna, det handlar om Europa. Lotte har varit inbjudna då genom våra möten med människor att träffa lite nya, eller träffa nya personer som sitter i olika nyckeluppgifter i lite olika kristna sammanhang då. Och bland annat så satt vi i ett samtal med några stycken personer som har till uppgift att leda arbetet av förnyelse inom olika kyrkor i Spanien. Och de pratade om verkligheten för den kristna kyrkan som helhet. Alltså katolska kyrkan är det starkaste förstås. Men det finns också ganska många evangeliska, karismatiska pingkyrkor och sådär. Och de går igenom en sån här sorts lidandesvandring på ett sätt och samtidigt så händer mycket bra så. Men Spanien är ju förstås av tradition ett land där det finns massor med kyrkor, massor av katoliker, massor av människor som kanske dagligen har levt i att gå i kyrkan och be, ta emot nattvard och sådär. Och så snabbt så håller det här på att förändras. Protestantiska kyrkor har ju en annan verklighet. De har ju de sista 30 åren fått tillstånd att verka. Så det är en annan verklighet som finns i. Och det sättet skapar en speciell verklighet. Och hur som helst. Och när man sitter och lyssnar på det här. Så känner man ju igen verkligheten ifrån vårat land. Och ifrån våra länder upp i norr. För det handlar om det. Att hur ser vårat hopp ut? Hur ser våran förväntan om hur kommer kristna kyrkan att se ut i Europa inom de närmaste 10 åren eller 50 åren. Och det är klart, när man tittar på ett sådant land som Spanien då från långt ifrån så kan man tänka att det är ju fullt då ett par gånger varje söndag i en katolsk mässa eller i de här små församlingarna som finns där. Och det är kanske sant. Men samtidigt så är det klart hur långt utanför sin egen värld Norman. Och då ställs ju frågan på samma sätt, hur är det i vårt land eller i Norge eller andra länder som jag då har jobbat mycket med. Och verkligheten är den att vi genomgår någon sorts reningsbad, kanske är det bästa sättet att beskriva det. Och det är just frågan om hoppet är det som blir ifrågasatt av verkligheten. Är det så att Gud håller på och gör någonting i Europa och i våra länder? Det är en bit av de frågor som man ställer sig. Är det så?
Och när vi har ställt den frågan och bett, då har vi varit med om de här sakerna som vi berättade om. Vi har tittat på Mikaels bloggar och blivit uppmuntrade. Vi lyssnar noga. För vi förväntar oss att Gud ska komma mitt i alla de här frågorna och så ställa, svara genom att säga: jag tänker göra ett nytt andens vinds nedslag. Det är vad vi ber om, det är vad vi tror, det är vad vi hoppas på. Men det handlar om ett levande hopp. Och Paulus han säger så här: ja, men ni allihopa som nu bor i Rom då och funderar över det som händer. Och så låt oss hoppa tillbaka till texten och fundera. Hur var det i Rom på de här åren när Romarbrevet skrevs? Det var ju en massa folk här som är studerade förstås, så att ni kanske korrigerar när jag säger att det här är år, vad kan det vara? 60, Fredrik? Mm. För sent kanske? Var du med när det skrevs? Nej, okej. Okay. Ja, ungefär så. Men vi tänker oss att det är ungefär där som Paulus skriver Romarbrevet. Och så tänker man, vad händer i den sekulära historien? Det här är en liten kyrka som finns i Rom. Man åker dit idag och tittar på alla kyrkor som finns där. Så det är den liksom stora gruppen som finns där. Men då är det lite små husgrupper, små husförsamlingar. Och de funderar över vilken plats de har, vad Gud ska göra. För vi tillber någon som är mycket, mycket större än Caesar och de romerska gudarna. Vi tillber den enda sanna guden. Och de funderar ju mitt i lidandet, och det är lidanden som finns i luften. Därför att här pågår smärtsamma saker. Deras bröder då, i judiska gemenskapen, de blir utsparkade några år tidigare därför att en tokig romersk kejsare får för sig att det är judarna som är problemet för alla möjliga saker i huvudstaden. Och det går bara några år så kommer en ännu tokigare kejsare att träda fram. Och det är sant att han inte har mycket makt, men han har väldigt makt trots allt. Och han vill någonting som är genuint ont. Och den kejsaren heter Nero, och han är ju världsberömd utifrån sitt sätt att föra fram i kristna. Han tyckte att en bra sak det var att använda dem som facklor och så brände in deras kläder i olja och så tände man på, så fick man staden upplyst. Absolut. Demonbesatt, tokig människa som hade fått absolut makt. Och kyrkan och den judiska gemenskapen, de luktar ju det här. De vet ju att det här är i luften. De har varit med om det. De förs ut. Till exempel så finns det en notering i Apostlagärningarna kapitel 18 om hur de, bland de kristna judar då, som får lämna Rom därför att det här är förföljelse på gång. Och de blir helt enkelt deporterade från staden på grund av makthavarna. Så ordet om uthållighet och lidanden och fasthet och hålla fast vid hoppet och veta att vi som var Guds fiende, vi är nu Guds vänner, och vi har en uppgift också mitt i den här världen oavsett hur det ser ut, det var livsverklighet. Så de här orden är liksom inte en människa som sitter i ett tornrum någonstans isolerad och har helt passion och sitter och skriver djupa teologiska saker, utan han vet att de här människorna i Rom, de brottas med frågan om hoppet. Vågar vi hoppas att Gud är större än Caesar? När vi bekänner att Jesus Kristus är Kyrios, han är Herre, då bekänner vi vårt hopp att han kommer att träda fram, han kommer att ta itu med orättfärdighet och demoniska makter som då finns i kejsaren. Och han kommer att bevisa det hopp vi ger våra liv för, kanske fysiskt till och med, det håller att leva på. Och när jag kommer i min fundering dit, då inser jag att det här handlar ju om mig, det handlar om oss, och det handlar om kyrkan i vårt land och kyrkan i Europa. Att håll dig nära Jesus. Håll dig nära bönen, håll dig nära ordet, håll dig nära hoppet. Och det är sant att vi inte alltid är uthålliga och fasta i hoppet. Det är sant.
Och det är väl när vi tittar i oss själva, liksom, hur ser hoppet ut i mig? Men när vi håller oss till Jesus, så bryter han igenom mörkret. Och hoppet är ett verktyg tillsammans med kärleken och tron som öppnar nycklarna till framtiden. För när man tänker på hoppet så inser man, vad lever jag mitt liv för? Är det för att någon en dag ska stå vid min kista och så säga hej då Hans? Jag hoppas att de ska stå där, de som kommer, och säga vi ses snart! Och du dog med stövlarna på. Eller hur? Inte för att jag hade så starkt hopp i mig själv, utan därför att han som har gett löftet om att jag är A och O, jag börjar och jag slutet, och för mig är det värt att ge sitt liv. Att han ska uppväcka mig en dag. Och förhoppningsvis säga välgjort Hans, eller vad vi heter. För hoppet är en stark kraft. Men den är det bristvara på, att människor bär hopp rakt in. Jag tänkte på det när jag satt på flyget igår. För då tänkte jag på att de sa, nu ska det bli snö i Sverige. Så jag tänkte, nu kommer vi hem. Så sa jag det, att ja, det är märkligt att man åker ifrån det här. Det var kanske 25 grader i solen i Malaga vid flygplatsen igår. Det är märkligt att man åker härifrån och åker hem igen. Eller hur? Nej, säger Fredrik. Men jag tänkte tankar, jag delade med grannar också. Och så slår det mig liksom att, jo, men det är ju, visst, så pratar vi förstås när vi sitter bara och allmänt pratar. Men samtidigt, oavsett var vi bor, oavsett hur väder, oavsett hur omständigheter ser ut, oavsett om det verkligen finns lidande eller inte, oavsett de hot som finns, så lever vi just nu i en tid då Jesus säger, jag vill att du ska andas hopp, att du ska ställa frågan, what's next, pappa? Imorgon bitti, den här veckan, vad är det som kommer att hända den här veckan med dig och ditt liv? Vad kommer du få vara med om imorgon? Vad kommer du få vara med om under den här veckan? Handlar det om Guds plan för ditt liv, för hans tankar med dig, för kyrkan, för det han vill göra i vårt land och utöver världen? Eller är det så att vi hänger oss åt vår egen förmåga att titta ner i den och säga, okej, hur ser det ut där? Ja, där finns det inte så mycket hopp för vissa av oss kanske. Eller gör det? Om vi tittar och säger, Jesus, kom du in hit. Låt den heliga ande ingjuten i mig få peka in i det, i den där hopplösheten, då bryts det, då kommer ljus in i mörkret. Och det tror jag är det jag ville säga idag. Det är den heliga ande det handlar om. Och han gör någonting med våran bön som förändrar de här mörka stunderna, eller de hopplösa stunderna, så fyller han oss med ett levande hopp. Och det levande hoppet då, det beskriver Nya Testamentet så här, det handlar om att Jesus är Herre. Det handlar om att Jesus kommer att komma tillbaka. Det handlar om att vi är frälsta i hoppet. Det vill säga, det vi upplever nu av Guds kärlek och nåd, det han gjort i våra liv, det håller nu ända in i evigheten. Det handlar om att vi ska se Guds härlighet. Det handlar om att vi är ett folk som sluts tillsammans, som väljer att följa Jesus och gå tillsammans och mötas tillsammans för att uppmuntra varandra och bära varandra och säga, vi har en uppgift här på jorden fram tills dess att Jesus kommer tillbaka, här i Uppsala och ut över världen. Och det är vad Nya Testamentet sammanfattar i. Hoppet handlar om att ha ett mål som är tydligt. Vi är på väg dit bort eller vad du tecknar det, men liksom, dit är jag på väg och jag tänker att gå dit. Det är den fastheten Gud föder. Det gör någonting med kristna människor. Det gör att de vägrar att göra något annat än det de har sett. Därför de vet att min livsmening är att jag följer Jesus och att jag går dit bort. Det gör dem lite komplicerade möjligtvis. Men det gör ju också att varje människa som kommer och går med Jesus tillsammans med de andra i olika kyrkor då, och som lever tillsammans och följer Jesus dit ut dit han vill att vi ska gå, de skapar också en livsmening och en livspoäng. Hoppet
konkretiserat i min tro och i min kärlek just nu. Och det tänkte jag på när jag tänkte på att jag skulle få förmånen att predika när jag kommer hem. Hoppet, det levande hoppet. Håll fast till det. Sälj inte ut hoppet. Hur går det nu med löftet om hans ankomst? För att citera Bibeln. Redan då ställer de frågan. Kommer han verkligen tillbaka? Vad är det för fel på er som tror att han kommer tillbaka? Och det är 2000 år sedan snart de skrev det. Ja. Ja, vad svarar de då i Nya Testamentet? Ja, ni tänker fel. Det levande hoppet säger att det är närmare nu än när vi kom till tro. Det var närmare nu än den första kyrkan. Det är så nära att himmelriket bryter igen. Ja. Och vi besökte också lite olika kristna miljöer när vi var där nere. Allt från katolska kyrkan och så ut hela vägen till olika små protestantiska evangeliska kyrkor. Och pingade från nyårsdagen så var jag och lyssnade på en pastor som talade om det här. Alltså det är en sak som Jesus har lovat som han absolut kommer att göra som vi ofta glömmer bort. När vi talar om vad Jesus gjorde här på jorden. Då talar vi om hans tjänst, hur han undervisade, hur han mötte människor, hur han dog och uppstod för oss. Och hur han utgjort den heliga ande. Men så den fjärde punkten, och den ska jag prata om nu inför 2012. Och då var nog hans horisont att tala om Nostradamus och profetier och lite olika saker, ja, om undergång och sånt. Och sen det att det, svaret är på alla de där hotbilderna, det är att den enda som vet någonting om framtiden i historien, det är han som har lovat att komma tillbaka. Gud vet dagen och stunden. När han kommer tillbaka. Och så är han, engelsman, en lysande predikan om att Jesus har lovat att han ska komma. Och när han kommer, då kommer hans härlighet att genomströmma och förändra allting. Så när våran hopplöshet möter hans verklighet, då är det hans härlighet som kommer och förändrar mörkret till ljus. Och det är viktigt. Så kära vänner, i Rom så satt de och tittade runt och så tittade de på varandra och tänkte man, hur ska vi kunna åstadkomma denna världsbildning genom att bara titta på varandra? Hur man ska ställa samma fråga om vi tittar runt. Eller hur? Ja. Men vet ni hur det går till? Det är att vi vandrar i tro, att vi vandrar i kärlek, att vi vandrar i hopp dag från dag och att vi går dit Gud vill ha oss. Så är det. Och vi försöker gå den vägen. Och du försöker gå den vägen. Låt oss gå tillsammans, det är det som är grejen. Grejen med församling är att vi går tillsammans i hopp. Och vi uppmuntrar varandra i hopp och talar till varandra när hopplösheten vill dränka oss. Eller hur? Det gör vi ju. Nej, alla ser inte ut som ni tänker det. Men det ska vi göra. Amen. Ska vi stå upp och be?